jul min helt underbara familj. Kanon! Tjohej! Ding dong! Ho, ho! Det ser bra ut, Mikey! Det råder julstämning på Nickelodeon. Kom fram hit allihop och smaka på julen! Och vi firar jul på bästa sättet. Go jul, KR-grabbar! Tillsammans med alla dina favoritserier. The Mysticals! Njut av friden, så länge den varar. Ja, vad tänker du göra nu? Missa inte jul på Nickelodeon varje dag klockan 7. Bara på Nickelodeon.